Hallå, hallå och välkomna till spelstationen. Nu är Utter tillbaka igen med live-kommentering nummer två. Och ja, jag hoppas ni alla haft en riktigt nice jul nu. Nu är det ju jullov, så alla blir glada för det. Och ja, jag har själv haft en ganska bra jul. Men jag tänkte köra idag, men tänkte köra med oj. MSMC och jag kör med Silencer och Fast Mag på den, tror jag. Nu kör jag med Ghost Hardline, Scavenger, Tactical Mask, vilket är skitbra. Country UV, Orbital VSS och Warthog tror jag kör med, som killstreaks. Hur ser det här går? Det är inte min favoritbana direkt, det är ju Express. Det är inte ganska dåligt uppbyggd i övrigt den här skitbanan, men det är mycket head glitch överallt, men det är ju på de flesta banorna på det här spelet, så att eller i stort sett på alla banor, men ändå. Så. Tar de här jävla campersen här, stått här ett halvår. Upp här kanske. Tar det tägen, kör objektiv. Måste fan ta igen där. Så har vi tagen och springer igen med oss. Ja, men på Express brukar jag inte, alltså min största strategi på den, det är mest då, som alla banor egentligen, hålla sig mest på utkanterna så för att få så mycket kills som möjligt. Och nu har vi en till counter UAV, det är nice. Men MSM ser riktigt bra, så om ni inte har testat det eller om ni är julnoobs så att säga, om ni har köpt Black Ops 2 så kan ni ju testa MSMC med Silencer och Fast Mag, det är riktigt bra om ni har låst upp det då såklart. Så det är riktigt bra. Och han kom tydligen bak. Han måste ha legat där. Vad fan då? Kom igen, jag måste ha en där. Okej. Okay. Nu ska vi se. Nu två, några snipers i deras lag. Vilket är jävligt irriterande. Fan vad de instant killar. 8-4 är kanske inte världens bästa. Försöker få en heroic win på den här. Fan också, när de counter UAV med, det var inte bra. Jag har väldigt svårt för att spela och snacka samtidigt, men försöker bättra mig lite på det här. Jag hör någon sniper här någonstans. Sitter han här uppe? Nej. Ser vi hur mycket flanka. Ja, han sitter här uppe. Så country UAV funkar inte alltid. Jaha. Det är inte så att jag skjuter före på honom då. Fan, kom igen team, vad är det här? Fan, kan vi inte ta igen? Måste nog fan sikta in långt före den där. Nej, jag kan inte döda den här killen. Extremt störande! En skitbana. Fuck, kan man bli spånkillad på kill confirmed? Friendly UAV inbound. Friendly hunter killer drone deployed. Kill confirmed. Va? Min C4, vad fan tog den vägen då? Ska vi se. Ta tag sen. Måste vinna. Nej. Det är Bettis överallt. Riktiga jävla campers. Det måste vara Juno på det andra laget. Måste det nästan vara. Han sprayar bara som en galning den där. Ja, men Express som jag sa, det är inte speciellt en bra bana. Det är, den är helt, jag tycker den är helt okej om man ska till exempel köra typ Domination eller något liknande vid det. Då tycker jag den funkar helt okej. Men på de flesta gamemodsen då tycker jag bara att den är fett irriterande. Men i alla fall fått några country UAV, så vi har fan nästan tagit igen.
Vi går med två tags ungefär, det kan vi ta igen. Om vi hade haft ett lite bättre lag så skulle vi kunna ta igen det. 20-11 var det inte världens bästa, men det är min första match idag, så det blir lätt hänt att det inte går så bra. Och det ser ut som inte kan ta igen det här, konstigt nog, fast jag har 17 confirms. Ja, no. Åh, väg! Jag måste dropshotta den här killen hela tiden, annars är han helt odödlig för mig. Ja, vi förlorar med en tag, fy fan vad fjantigt. Åh, vad larvigt. Men om ni gillar den här live-kommentaren så kan ni gärna prenumerera på kanalen ifall ni är ny. Gilla gärna videon. Och det där. Och skriv gärna ifall ni har mer kommentarer live, alltså då. Vi får se världens tråkigaste final kill cam. Och ja, ni får det så bra. Körs vi nästa video. Hej då.